kommer hit säga till Elsa, Gun och Jan. Hej. Hej. Ni sjunger andliga sånger har jag förstått. Ja, precis. Vi reser runt i Sverige och sjunger sånger om Jesus med vår kör. Sjung för Guds skull. Ja, precis. Vi känner att vi vill sprida det budskap om familj och äktenskap som står att finna i Bibeln och det komplement till Bibeln som vår pastor har skrivit. Okej. Okay. Vi pratar om värderingar, om ni kan vara lite mer specifika. Vikten av tolerans. Ja, värme. Medmänsklighet. Och hur fel det är med homosexuella äktenskap, abort, skilsmässor och sån skit. Ja. Och nu ska ni sjunga för oss en melodi. Det ska bli väldigt härligt att lyssna på. Ja, plats på scen säger jag för Elsa, Gun och Jan. Varsågoda. Tack. Ja, visst har du det bra, Jan? Ja, det har vi, Elsa Gun. Och det är för att vi är en man, en kvinna och vi har barn. Ja, tänk om vi hade varit två män. Nej, fy, det hade varit fel. Men tänk om vi hade varit två kvinnor. Ja, det hade varit lite bättre, men ändå fel. Man ska inte vara två av samma sort. Det är inte bra. Varför är det så? Ja, det ska vi sjunga om nu. Nu ska vi berätta vad som gör en bra familj. I våfflan ska det inte vara två kulor vanilj. Har man två av samma blir det inte en god smak. Lika onaturligt som har sex ut i en bak. Jesus hade inga barn och ingen liten fru. Ändå tror jag att han tyckte bögar var tabu. Ja, vi vet han umgicks mest med klänningsklädda män. Men Jesus snopp gled aldrig in i munnen på en vän. Det ska vara mamma, pappa, barn. Bara mamma, pappa, barn. Inte pappa, pappa, barn. Inte mamma, mamma, barn. Det ska vara mamma, pappa, barn. Bara mamma, pappa, barn. Alla andra ska på domedagen malas i en kvarn. Ja, Jan. När vi gifte oss så lovade vi att älska varandra i nöd och lust. Ja, och nöd, det har vi haft. Och lust väntar vi fortfarande på. Ja, men den ska komma, säger de. Det viktigaste är att vi håller ihop. Ja, det stämmer, Jan. Vi har varit gifta ut i 10 långa år. Många är de gånger som jag tänkt att nu jag går. Men innan man vill skilja, säga hej och tack och mors. Tänk du på att Jesus led och värre på sitt kors. Det ska vara mamma, pappa, barn. Bara mamma, pappa, barn. Och man byter inte bort gudagåvan som man fått. Det ska vara mamma, pappa, barn. Bara mamma, pappa, barn. Även om man råkar vara gift med en varan. Eller någon som aldrig någonsin tvättat sitt organ. Så håller man ihop för man är mamma, pappa, barn.